när man var 17-18 förr. Jag minns jag tänkte häromdagen att hon lite kom jag. Börja motionera fast givetvis på lite längre sikt. Om man drömmer om en ny och fin Mercedes, om ett sommarhus i Portugal. Men man har en gammal Skoda med en trasig växellåda och en friggebod i bästa fall. Kommer hem igen. Och när ni talar som sitter här